Projektet jobbar med sugestopedi för bättre inlärning av språk. Erfarenheterna visar att metoden bidrar till snabb språkinlärning. Utgångspunkterna i sugestopedi är positivt bemötande och ett inkluderande klimat. Då blir undervisningen rolig och inspirerande. I Eskilstuna studerar deltagarna på SFI, samtidigt som de också deltar i projektet. Projektet tar sikte på att stärka den muntliga kommunikationen. Många nyanlända behöver lära sig mer om den svenska arbetsmarknaden, jämställdhet och hur man sköter sin hälsa. Språkträningen har därför lagts upp utifrån det. Undervisningen läggs upp på olika sätt. Ibland kommer inbjudna och pratar om aktuella teman och ibland genomför studiebesök. Sugestopedimetoden innebär att man jobbar med alla sinnen och hela kroppen. Och vi erbjuder olika saker, nästan som ett smörgåsbord av sånt som kan passa alla. Vi läser, vi körläser, vi sjunger, vi rör kroppen väldigt mycket och vi spelar spel. Ibland så använder vi oss av rollspel så man kan vara någon annan än den personen man är med alla de problem man för in i undervisningen. Då kan man vara en annan person. Vi ser att våra deltagare blir glada och positiva och framför allt att de blir mera verbala och pratar mer, och det är kanske det främsta syftet för oss. En lektion består av olika moment. Hela texten presenteras först i en så kallad konsertläsning. Den genomförs med bakgrundsmusik. Textens delar bearbetas på olika sätt. Det kan vara körläsning, sång eller mingla och prata genom olika rollspel. Textens innehåll och begrepp sammanfattas sen när man har jobbat med det en tid. Jag studerar på SFI ett månad. Jag tror att sugestopedi är jättebra. Vi lär oss svenska och repeterar. Många gånger så vi inte ska glömma. I Eskilstuna får projektdeltagarna möjlighet att träna svenska i en miljö som är både inkluderande och positiv. Projektet ger kunskap om det svenska samhället med de möjligheter som finns för alla. Som nyanländ i Sverige har man många hinder att ta sig över. Men när språket kommer på plats öppnar sig nya möjligheter. Många berättar att de vågar prata mer med hjälp av sugestopedi och nu kan möta utmaningarna på den svenska arbetsmarknaden på ett bättre sätt.